Fantastisk podd, en podcast producerad av fantasy, science fiction och skräckförfattare på svenska i Sverige och Finland. Vi snackar skriva böcker, våndor och vändor i våra och andras världar. Välkomna allesammans. Idag så är det Malmögruppen som pratar och vi har träffats i Malmö faktiskt för en gångs skull. Vi är hemma hos mig. Jag heter Nene Ormes och med mig har jag Karin Tidbeck. Och mig, Kristina Hård. Och vi är allihop på väg att ladda för årets stora bokhändelse och det är naturligtvis bokmässan i Göteborg ifall man rör sig i Sverige. Och vi har lite grann funderat på hur det egentligen är det här med att gå till bokmässor som författare, att vara där. På bokmässan har författare olika uppgifter, beroende på var man ligger med sin bokproduktion vid just det här tillfället, så gör man olika saker. Om man har en ny bok ute så finns det en massa grejer som bokmässan är viktig för. Ja, man åker upp för förlaget som förhoppningsvis har en monter på utställningsgolvet, är där och promotar en som författare och ens böcker som då finns uppställda för besökarna att både köpa och kolla i och få veta mer om. Man signerar böcker, men det finns signeringar. Man kan delta i seminarier eller i paneler. Och så rör man ju sig där som författaren i det vilda, detta exotiska djur. Som naturligtvis inte ser ut som man gör när man sitter hemma och skriver i sin pyjamas hela dagarna. Och vi har pratat lite grann om hur man presenterar den här personen. Karin, din författarpersona, hur ser hon ut? Ja, min författarpersona, till skillnad från mig själv då som är lite fluffigare i största allmänhet. För mig så är det ganska viktigt att skilja lite mellan jobb och fritid. Och författandet, att vara författare, det är ju faktiskt ett jobb. Min författaruniform så att säga brukar oftast bestå av skjorta och slips. Hur kommer det sig att du har valt just skjorta och slips? Alltså slips är ju, det är ju väldigt fint. Man är ju aldrig illa klädd med en slips. Det är sant? Ja. Jag vill ju hävda att det gäller för fluga också. Ja, ja, man är ju alltid välklädd i fluga, slips och fes. Nu brukar inte jag ha fes, men hade jag en fes så skulle jag ha den på mig, för den är alltid rätt. Jag har en, du kan få låna till nästa gång. Tack! Jag har hört att om man har tofsen framåt så är man öppen för skamliga förslag. Åh oh, gudas. Ja, kanske inte på bokmässan då. Nej, men vad jag tänkte just var att jag har en författarpersona som är ganska mycket mer strikt än min privata persona. Och skillnaden är då att jag är ganska mycket mer fluffig privat. Jag har hellre t-shirt än skjorta och slips. Så det blir ju ganska mycket en uniform. Ja, vi diskuterade det här med just persona. Det är någonting som används som ett begrepp för hur man för sig utåt ofta. Och för mig och Karin så är det väldigt lätt att relatera till som rollspelare. Men du, Kristina, har aldrig spelat rollspel. Nej, det har jag inte gjort. Hur tänker du på dig som författare när du är i författarmiljöer till skillnad från Kristina när hon är i hemmamiljöer? Ja, för det första ska man också tänka att när vi åker upp på bokmässan så är vi ju även där som läsare. Så vi har ju även den rollen, för även vi läser ju böcker och tittar efter andra författare, så här författarspotting och annat som man kan hålla på med. Som författare så har man ju skrivit en bok och det innehållet i boken är ju sällan den person man är privat, utan det måste man ju skilja åt. Man är ju inte sina böcker, utan det är någonting man har skapat och hittat på och som är skild från en. Så på så sätt så tror jag upplever författarrollen också skild från mig, för att den är ju kopplad till innehållet i mina böcker. Så därför så känner jag att författarrollen faller jag nog lätt in i när jag utgår från det jag skrivit. Och jag skiljer det nog mer i huvudet än att jag kanske klär mig på ett visst sätt. Men det är ändå en åtskillnad, känner du? Absolut, det är det. Men jag, på sätt och vis kan det också kanske vara tryggt att man kan ha en författarroll när man inte känner att man vill lägga ut sig själv som privatperson, utan man får lov att vara någon annan. Man får lov att representera sina böcker. Du då, Nene? Du är ju flugans mästare. Jag snubblade ju in i det av misstag.
eller jag inte helt misstag. Jag gillar flugor. Jag har samlat på knytflugor väldigt länge och har ett par fina blusar som jag kan ha dem till. Och när det var dags att ta de där berömda första författarfotorna, den här första mötet med sig själv som någon annan, någon som är offentlig. Eller ja, det beror sig på vad man har haft för karriär tidigare. Men för mig var det första mötet med mitt kreativa jag. Så tog jag det finaste jag hade i garderoben. Och det råkade bli fluga och blus. Och sen har jag ju haft det på mig när jag har åkt ut för att träffa andra i min roll som författare. Och så småningom så blir det ju ännu mer av, som du kallar det, en uniform. Än vad det var från början. Mm. Har du någonsin tänkt på att, nej, nu vill jag förändra det? Eller har du fastnat i det, att du känner att du måste ha fluga? Nej, det har hänt en liten skevning. Det har det. Jag använder inte de blusarna längre eftersom jag numera har blått hår. Och när jag färgade håret blått så har det den lilla effekten att man ibland färgar av sig. Och jag gillar mina blusar jättemycket. Och det är svårt att hitta blusar med rätt krage. Jag beklagar om jag tråkar ut lyssnarna här nu. Men det är faktiskt så att ifall man vill ha sin knytfluga på rätt ställe så är det svårt att hitta en bra blus. Så jag har sparat de vita blusarna till senare. Och det har ju också haft effekten att oavsett vad jag för kläder nu så är håret ändå det mest dramatiska på mig. Eftersom det är turkosblått så syns det mer än någon fluga jag skulle kunna tänkas ta på mig. Men jag vet inte om det har blivit min nya grej, precis. Eftersom jag har det jämnt så är det ingenting jag tänker på. Håret och alltså. Men vi är ju ganska överens om att det handlar ganska mycket om att skilja verkligen jobb och privatliv. För min del så hjälper det ju till. Om jag tar på mig mina arbetskläder så är jag mer fokuserad på vad jag ska göra. Och jag behöver det verkligen, för jag stoppar foten i munnen så fort jag kommer åt. Och säger saker som jag ångrar efteråt. Eller är allmänt klumpig. Drabbas du av foten i munnen sjukan, Karin? Ja, jag drabbas. Jag brukar kalla det för muppsjukan. Därför att jag råkar ut för de här tillfällena när det känns som att någon del av mig plötsligt dyker upp och använder mig som handdocka för att säga helt konstiga saker. Och det är också ganska specifika grejer som kommer ut. Så ja, ett rungande ja. Ett rungande ja på det. Ja. Men Kristina, du ser inte ut som om det händer dig. Ja, det har inte hänt mig sådär så att jag direkt känner att än. Men vem vet, det kanske sker. Förr eller senare så smittar det. Ja, jo, det är väl så med. Du står ju här bredvid oss hela tiden. Ja, hur ser ni, jag menar, om ni nu säger att du kör slipsen och du kör flugan lite förenklat sådär. Mm. Hänger det ihop med det ni skriver, att det har liksom fått ta rollen för er författarroll i förhållande till de texter ni skriver? Så om ni då skulle skriva någonting helt annat så skulle det kännas fel och springa runt klädd på det viset? Nej, tack och lov inte. Det är ju bara jag. Mina karaktärer har ju annat på sig. Så jag är ju inte klädd som någon av mina karaktärsroller, vilket ju är skönt. Och jag känner inget behov av att klä mig i steampunkkläder när jag skriver steampunk. Jag behöver inte ens ha saker runt mig som är sådana. Det är sånt som lägger till, som kan ge en lite extra inspiration, men det är inte tvunget för mig. Däremot så har jag ju hört om folk som klär sig ordentligt när de sätter sig för att arbeta, för att faktiskt gå till arbetet. Men jag är alldeles för lat. Jag har på mig pyjamas. När jag skriver, ja. Inte när jag är författare. Inte när jag är ute bland folk. Nej, hur skulle det se ut? Flyga och pyjamasbyxor. Nej. Nej, alltså för min del så är det mer att glida tillbaka i en ganska bekväm roll eftersom jag är gammal got. Och då är ju liksom den här strikta, svarta uniformen någonting som känns ganska hemma, och den för också med sig en viss distans som är liksom ganska invand och bekväm, och det funkar bra som ett jobbverktyg. Även om inte jag känner att jag har valt några direkta kläder för att representera mig, mitt författarskap, så kan jag ändå känna igen dig när ni pratar liksom den här distansen du pratar i. För distansen, den tror jag att man nästan vill känna på sätt och vis. Man kan liksom inte vara allt hela tiden och allas hela tiden, utan man måste ju ha en viss distans. För en vacker dag måste man ju gå tillbaka och sätta sig och skriva, och då måste man kunna koppla på ett annat jag. Johan Theorin, allmän hedersknyffel, han har ju en keps som är som hans författaruniform. Och den kepsen har han på sig alltid när han framträder. Och när han vill vara privat ute på bokmässigolvet så har han sagt att han tar av sig kepsen. Och då känner ingen igen honom.
Wow. Så han är verkligen fantomen som går på stan. Och jag tycker det är fantastiskt. Jag tror inte det skulle hända mig om jag tog av mig flugan. Särskilt inte med det blå håret då. Men er då? Blir ni igenkända när ni rör er? Ja, jag har blivit igenkänd ett par gånger i helt fel sammanhang. Och det är ganska, det är lite jobbigt. Inte för att jag blir liksom arg för att någon känner igen mig och vill komma fram och säga hej, utan snarare för att jag är inne i en helt annan roll. Jag kanske står och är liksom, vad vet jag, lite gasig i magen och ska köpa yoghurt och kanske inte känner mig som världens mest karismatiska människa. Och kommer det då fram någon som vill prata med författaren Tidbeck inom citattecken, så blir jag liksom, jag vet ju inte vart jag ska ta vägen. Det är nästan som man vill be dem att komma tillbaka på kontorstid. Du då, Kristina? Ja, fast det är rätt intressant det där med kontorstid, för det är precis som när man är författare så har man inte tider, tycker andra, som vanliga människor med då kontorsjobb eller annat jobb har, utan man är tillgänglig hela tiden. Ja. De kan ringa en, de kan vilja saker. Och så ska man förväntas svara upp till det, för att man sitter ju ändå bara och skriver. Jag funderar på att införa kontorstider för mig själv, men då får man ju vara väldigt disciplinerad. Och när man är ute på mässor så är det ju verkligen kontorstid. Ja, då är det kontorstid. Där är man ju på plats som sin egen. Men vad har ni strategier för att överleva mässor? Ja, det händer ju definitivt. Nu håller jag föredrag på de bokmässor som jag åker på med olika undergrenar av fantastiken. I år så ska vi prata om episk fantasy och vad man ska läsa efter Game of Thrones. Fördelen med att engagera sig i programmet eller få möjlighet att vara del av programmet är att man också får lov att komma in till Green Room som bokmässan har. Och det är en bit som jag aldrig ens sett som bara vanlig besökare, utan det såg jag först när jag började med det här skrivandet. Och det är en avskärmad del med sittmöbler och någonting att äta och någonting att dricka där man sitter och är helt sin egen. Och där stör ingen varandra, för dit går man för att jobba och förbereda sig för sina framträdanden. Eller bara ta igen sig helt enkelt. Precis. Men ute på mässgolvet så har jag inga strategier som har med mig som författare att göra. Där är det mer att bra skor, vattenflaska i väskan, någonting för sockerfallet som oundvikligen kommer till komma, en energikaka eller framförallt choklad. Hur ska man klara sig på bokmässan utan choklad? Det här är omöjligt. Omöjligt. Ständiga inplanerade pauser, alltid checka in sitt bagage så att man inte släpper omkring på för tungt. Såna grejer. Men absolut, det gäller ju alla besök. Ja. Jag skulle säga egentligen skulle väl just när det gäller bok och bibliotek i Göteborg och när de släpper på allmänheten, som de kallar det, på fredag eftermiddagen, när det inte längre bara för fackfolk, då blir det ju så fruktansvärt trångt och rörigt och rätt jobbigt att gå runt bland alla montrarna. Så då hade ju egentligen alla besökare behövt ett greenroom. Det finns ju en massa undangömda små fåtöljer och soffor och ställen att sitta på ifall man vill komma undan lite grann. Och de brukar ha ett poesirum, tror jag. Är det inte så? Där man kan gå in och sätta sig och lyssna när folk läser poesi. I alla fall var det det någon tipsade mig om det något då. Jag har inte varit där själv, men... Hett tips för allmänheten är ju också på söndag när alla föredragen är gratis. Eller ingår i inträdespriset. Så då kan man gå på de stora föredragen. Och det är någonting som jag brukar göra ifall jag känner mig trängd av besökarna. Så går jag in på ett oväntat föredrag och sitter på en stol och lyssnar på en människa i 20 minuter istället för att höra alla som pratar samtidigt. När vi började fundera på det här med författarpersonen så pratade vi om det där första författarfotot. Som ju är den gång man ser sig själv utifrån i den här rollen. La ni mycket tid på att tänka på det innan? Alltså det där, för mig var det rätt roligt därför att mitt första författarfoto var liksom taget på ett café av en vän. Ganska liksom i stunden. Men sen i och med att tiden har gått så kan jag själv se att mina författarporträtt blir liksom strängare och strängare och strängare. Det har nog kanske också att göra med liksom att jag själv behöver mer och mer avstånd ju större uppmärksamhet det jag skriver får. Mitt första författarporträtt, det var förlaget hade fixat fram en fotograf, eller inte förlaget, hon som var min redaktör hade fixat fram en fotograf. Och det var hemma hos min redaktör. Jag har lite svårt att relatera till mig själv när det kommer till foton. Jag har haft tur med väldigt bra fotografer.
men jag känner mig aldrig som jag ser ut på bild. Jag tycker att bilderna är väldigt, väldigt mycket snyggare än vad jag är annars. Och får en liten dissonans mellan den personen jag är i huvudet och den personen jag ser ut att vara på bild. Och den blir ju ännu värre när folk då antingen känner igen mig från mitt författarfoto, har läst min bok och kommer fram till mig och frågar om det är jag. Det har hänt ett par gånger. Om jag då dessutom ser ut som jag brukar i bokhandeln, där jag har min avslappnade t-shirt och mina halvtrasiga jeans och någonting som jag kan bära smutsiga lådor i utan att riskera kläderna, så blir det ännu värre för mig. Men jag har också haft den omvända reaktionen. När jag återigen i bokhandeln, där jag har chans att träffa läsare hela tiden, har erbjudit mig att signera min bok till en person som vägrade gå med på att det var jag. När jag då pekade på fotot i boken och sa, men jo, se, det är faktiskt jag som har skrivit den, så trodde han inte på mig. Ouch! Så sen dess har jag också dessutom den här bevisade dissonansen mellan fotot och mig, mellan det som är personen som skrivit boken och jag. För min del, så jag kan basera det som en fördel att, alltså, om mitt författarfoto är helt oigenkännligt, vilket det nästan börjar bli ibland vid det här laget, för att då kan ju jag flyga under radarn medan de står och tittar efter någon annan. Det är jättegött ju. I min senaste bok som nu kom så var det min man som hade tagit fotot, och kändes väl rätt bra, för att då hade jag ju mycket större inflytande till hur jag ville ha fotorna, för att man kan ju stå och vara besvärlig på ett annat sätt när inte man känner att det är fotograf som egentligen har sin obestämda uppfattning. Jag tror också jag, precis som Nenne, har haft svårt att relatera till sitt eget foto för att se sig själv i liksom att här ett foto, det ska representera en. Men om man då tänker på alla andra som ständigt finns i media och som man känner igen och man ser deras foton och så vidare. Själv tänker man inte så mycket om deras foton, man känner igen dem, man sitter inte och dömer fotona på andra författare och så vidare. Så man måste nog vara lite så här pragmatisk inför bilder på sig själv och ja, men huvudsaken är att det är ett bra foto och man sen är nöjd med det själv. Man måste skilja på att det är ett författarfoto och att det är en själv på bilden. Är det ett bra foto så kan det vara bra även om man inte själv är särskilt nöjd med det. Mm. Och det är ju där den här stora skillnaden mellan författaren och personen kommer igen. Det som man förväntas producera utåt. För min del var det ju vansinnigt svårt. Och på bokmässan, just när fotorna på författare används som reklambilder för deras böcker, så blir man ju väldigt mycket författaren till sin egen bok. Men så som man ser ut är personen som har skrivit boken. Till årets bokmässa så har förlaget bett mig att spela in en liten så här videosnutt om mig själv där jag ska presentera mig. Oj. Och det är något nytt. Jättekort. Då ska du inte bara titta på dig själv, du ska se dig själv prata och höra dig själv prata också. Ja, nej, men man måste ha den här inställningen att man gör en sak. Alltså det är inte mig själv, utan det är mig som författare som gör någonting. Och så utgår från det. Annars om man är självkritisk till förbannelse så blir det ju inte... Alltså då kommer man ju aldrig över att någonting sånt där som foto eller videosnuttar eller sånt där blir gjort överhuvudtaget. Så någonstans måste man bestämma sig, det här författaren som gör det här. Och man kan ju inte hitta på hur mycket som helst. Det är ju inte boken. Man har ju ett material att jobba med som man förväntas bo i resten av tiden också. När man då är ute och rör sig bland läsare och folk och människor kommer och pratar med en, så finns det ju alltid möjligheten att man får frågor som man annars inte hade tänkt sig i författarroll. Personliga frågor. Hur hanterar ni sådant? Jag drar en ganska skarp gräns mellan jobbet och mig som privatperson. Så att jag svarar inte på frågor om mitt privatliv, såvida jag inte själv väljer att säga någonting, och det gör jag oftast inte. Men man får ju jämföra det med om jag jobbar i en affär och så kommer det en kund och frågar liksom, hur det är med mig och min familj. Så pratar jag inte, jag skulle ju inte prata om det heller, det tror jag inte många skulle göra överhuvudtaget. Men jag är nog... Jag känner folk som är mycket, mycket mer öppna även med sitt privatliv som författare eller som offentliga personer. Men jag själv har nog ett ganska stort avstånd. Så det finns ju ganska mycket sånt som jag aldrig skulle prata om offentligt. Jag tror vi har pratat om det här tidigare också, skillnaden mellan privat och personligt. Precis. Men det här är ju definitivt ett tillfälle för min del. Jag är förhoppningsvis personlig, men jag försöker låta bli att vara privat. Det händer ju ibland att jag glider över, det är den där foten i munnen också. Att jag säger saker
eller berätta saker som jag kanske skulle ha tänkt efter först. Och för min del så blir det lätt så ifall jag inte är beredd på det. Så skulle man hitta mig på bokmässan och känna igen det blåa håret och komma fram och prata, så får man nog lite grann förvänta sig att få en osilad bild av mig. Jag tror att jag var, innan jag blev författare så var jag nog också ganska privat faktiskt. Så jag tror att det speglar sig också hur jag känner mig som i författarrollen. Att vara privat är någonting jag faller in i. Känner ni er som offentliga personer? Inte direkt, nej, det gör jag faktiskt inte. Ja, i jobbet så är jag ju en offentlig person. Så ja, men inte extremt offentlig. Det stämmer ju som det man skriver på sin blogg eller när man är på en bokmässa eller man är på något annat arrangemang som är kring böcker och där man deltar, då är man ju offentlig i situationen. Men jag känner mig inte offentlig liksom till vardags, här går jag, kändisen eller någonting sånt där. Här går jag och är offentlig. Och jag skulle aldrig vilja, ja, men det blir lite de som satsar på att det är det de vill vara. De vill liksom vara kändisar och de vill vara offentliga för att de bara är. Om de väljer olika vägar, om det är genom tv eller det är genom vad som helst. Men jag tror att dit vill jag nog inte komma. Jag hade aldrig velat komma det. Och det är inte, jag tror inte en författare kommer dit speciellt enkelt. Då måste man vara författare som slår igenom stort. Jag har ju den dubbla offentligheten av att vara butikspersonal i en profilbutik som science fiction-bokhandeln ändå är. Och där jag är väldigt synlig. Men det är en annan roll än den jag har som författare. Så, och ibland överlappar de när det är mina läsare jag träffar. Ibland gör de det inte. Men det händer att jag tänker på det. Vi som författare, vi skriver ju böcker som läsarna läser för sig själva. Det är ju inte så att vi måste ju inte synas för att de ska kunna ta del. Vi måste inte höras. De kan liksom ta del av våra ord var och när och hur de vill. Så egentligen så är väl det ultimata är det ju att ens böcker blir de där kändisarna. Ja, det hade varit trevligt. Jag hellre böckerna än man själv. Och där på bokhyllan och på bokmässan så kommer de här böckerna till att umgås med andra böcker. Om ni har vägarna förbi bokmässan och skulle se mitt blåa hår någonstans, så får ni väldigt gärna komma fram och säga hej. Och då får ni den osilade nere vid händerna. Eller så kan ni dyka upp på föredraget som jag ska hålla 12.30 på lördagen. Ibland kan, tror jag, läsare kan känna sig blyga och närma en person som de vet vem det är, men de vet inte riktigt om de vågar komma och bryta i en sån miljö som på en bokmässa. Men det är, för min del så går det jättebra om någon vill säga hej. Där är vi ju ändå på jobbet. Ja. Och jag kommer inte åka till bokmässan, men om jag skulle åka till bokmässan och någon skulle vara rädd för att säga hej till mig, så kan jag avslöja att i stort sett alla författare är självande fans till någon annan. Vi är precis lika nervösa. Och med de orden så avslutar vi för den här veckan. Vi hoppas att ni har en bra läsvecka. Och kanske ses vi på bokmässan. Ha det gott. Hej hej.